Upplägget nu i Delikanius säljprogram är egentligen två stycken steg. Först jobbar du i 8 halvdagar. De här halvdagarna är intensiva, det är högt tempo, det är mycket kul och skratt och väldigt mycket med praktiska övningar. The Art of Dale Carnegie, vi jobbar ju väldigt mycket med learning by doing och det är precis det som sker i det här programmet också. Och det som är roligt är att det är utspritt det här programmet under en period, det är att du jobbar ju inte med någon fiktiva situation utan du tittar hela tiden på vad har jag härnäst som sker under veckan. Vad är det för samtal du ska göra? Och då får du tekniker, det kanske är för hur du ska säga för att boka det här mötet i de här samtalen. Du vet kanske att du har ett möte nästföljande dag. Ja, du får en teknik för hur du ska följa upp eller hur du kan inleda det mötet. Och också vad du ska säga och då tränar du på det mötet som faktiskt kommer ske. Sen i och med att det är utspritt på de här halvdagarna så innebär det att du efter det här så har du förhoppningsvis massa konkreta verktyg. Du har inspiration. Så då går du ut och börjar arbeta och använda det. Så när du kommer tillbaka, ja, då kommer vi hålla dig ansvarig. Du kommer få dela med dig av vad gjorde du, vad blev det för resultat. Så att vi får en erfarenhetsutbyte inom gruppen. Och framförallt får du själv ett kvitto på det här fungerar och det ger resultat snabbt. Men det tar inte slut där. Efter de här 8 halvdagarna, ja, då är det ett uppehåll. Sen har du möjlighet att fortsätta i nästa steg. Och det är en 2 dagars intensivträning i förhandlingsteknik. För även om vi berör förhandlingar, hur du hanterar invändningar i början, så är det ett område som kan vara ganska utmanande. Det kan handla om väldigt stora pengar och i det läget behöver man känna sig trygg med att hantera det. Och det du kommer märka är att den här träningen för effektiv förhandlingsteknik som är block 2, den har stort fokus på hur du hanterar komplexa förhandlingar. Och i komplexa förhandlingar det innebär att du måste vårda relationen. För det här är en relation du ska ha år efter år, så det fungerar inte med några maffiametoder i det läget. Du kommer också lära dig att i en komplex förhandling är det ju inte en fråga du diskuterar. Du kanske diskuterar 5-6 olika frågor och behöver hitta en speciell lösning. Och i det läget behöver du vara expert på att vara en bra kommunikatör. Du behöver vara expert på att bygga goda relationer. Och du behöver vara expert på att faktiskt kunna hantera de här hindren som kan dyka upp i en förhandling. Och just det får du träna dig. Om vi pratar om resultat, hur många då lyckas öka sin försäljning eller sina omsättningen, sin marginal eller vad nu det kan vara för något. Då kan vi se under den här 8-veckorsperioden så 82% av deltagarna ökar försäljningen. Inte 100%, 82%. Några jobbar i så långa säljprocesser så de kanske med sig resultaten kopplat till en bättre aktivitetsnivå. Att de lyckas komma till nästa steg i processen. Men de kanske inte hinner få de här stora affärerna. Så jag kan säga så här, det finns inget bättre sätt att få en värre start i din säljkarriär. Och egentligen spelar det ingen roll om du har jobbat 20 eller 30 år. Många av dem som är hos oss har den typen av erfarenhet. Men de upptäcker att ja, den här träningen skiljer sig från andra. Den är konkret, den är specifik. Du jobbar med din egen vardag. Och vill du veta mer så tar vi oss jättegärna tid för att träffa dig och prata med dig. Höra vad det är för utmaningar du har. Och då kan du få ännu bättre bild av de små detaljerna.